Google något. Men jag vet inte, jag kanske har tryckt på något, men jag kan inte fatta vad har jag tryckt på. Jo, där. Hide no skull players, nice. Hade jag kommit åt. Du är här med en på, ja. Ja. Player. Jag ska geta om det stäcker nästa i smur då, I guess. What I can sign you down. They're on me. Hey, take this mura. Yeah, you say step. Thanks, sir. Ano, come in, west. Oi. He died, good. Ha!